Natten efter den stora jakten åker jag upp i skogen. Fullmånen i den iskalla natten, och vid avrättningsplatsen stannar jag. Blodfläckad snö i månskenet. Månskuggan följer mig som en egen levande varelse. Himlen etsar halofenomen i sällsam skönhet. Bilder i natten som bara syns i den strängaste kyla. Och då hör jag ljuden, en varg som sökt sig tillbaka. Dovt morrande, tassar i snön, spår. Söker det sin döde ledares själ i den kalla natten? Jag hör mitt eget blods susning i hjärtat. Gren knäcks och sedan tyst. Då plötsligt stiger en sång mot himmelen, som för mig bort från det mänskliga, in i dessa stora skogars slutna värld. Efter en stund svarar en ensam varg långt bortom bergen. Och jag vet att den döde har återvänt till sin flock.